Jag ska hitta en primitiv funktion till den här funktionen. då. Jag börjar med att skriva om den här. Så f av x skriver jag om som x upphöjt till minus 2. Då blir det lättare att hitta en primitiv funktion. Och Då tänker jag så här. Vad är det för någonting som jag deriverar för att få fram det här? då? Och Det är då min primitiva funktion. Jag har här då x upphöjt till minus 2. Då måste det här som jag har deriverat då, det måste vara x upphöjt till minus 1. Och tar jag då x upphöjt till minus 1 och deriverar det så minskar ju exponenten ett steg, då får vi minus 2. Men sen dyker ju det här minus 1 ner före och här står det plus så då måste jag skriva ett minustecken där. Sen eftersom det står nu en primitiv funktion så kan jag skriva den så här. Annars så skulle det ju också dyka upp en konstant här. Men i vårt fall så kan jag tänka mig att c är lika med noll och då kan jag helt enkelt bara utelämna den. Och Sen skriver jag om den här då, primitiva funktionen som f av x är lika med minus och x upphöjt till minus 1 det är detsamma som 1 genom x. Sådär. Hade jag velat skriva en annan primitiv funktion så hade jag kunnat som sagt addera en valfri konstant här efteråt. Så jag hade kunnat skriva minus 1 genom x plus 3 eller minus 9 eller något sånt där. Det hade också gått bra. Men om det står bara att ange en primitiv funktion så kan man utelämna som sagt det här c och ange att c är 0.